Här kör vi ett race nu där 364 fick starta 30 sekunder innan 163. Dessutom gjorde 163 en tjuvstart sen, så att de gjorde, fick tippa tillbaka bakom linjen. Men de har kört i kapp nu med 30 sekunderna plus det de tappade i omstarten. Och hade 19 sekunder, och är 19 sekunder efter vid kryssrundningen. Och nu ser det ut som att de kommer att köra om här på länsen in mot mål då. Nu drar de upp spinnakerbommen så högt som möjligt för att kunna skära förbi här, för att de var rädda att 364 skulle luffa upp dem. Så 364 har ingen chans att gå lika högt som 163. Det gäller att komma ner till märket också. Det gäller då, nu är de förbi, så nu gäller det att falla av mot märket här. Då gäller det att gå ner bommen. De körde in, de var 7 sekunder före.